Metamorfosis. Ett blockprojekt. Som skapar bilder och berättelser. Varför har vi startat Fabulosis? Varför har vi gjort det? Vi fick en chans att vara med i webbstjärnan. Man gör så att bilder syns bättre. Och ja, får tips hur man skriver bra berättelser och så. Mm. Vad har ni lärt er genom arbetet med Fabulosis? Samarbeta tillsammans. Äta kakor. Vi har lärt oss att blod är fake blod. Eller? Vi har lärt oss att när man skapar bilder så kan man sätta dit konturer så att de syns. Vad tycker ni har varit roligast med det här projektet? Samarbetat med varandra. Att skriva berättelser till andra som har gjort bilder. Och att filma. Mm. Ni som sitter här, här är med i Fabulosis studiegrupp. Vad är det för något? Det är en grupp som styr typ Fabulosis kan man säga. De håller i bloggen med alla andra i skolan. Jag vet inte. Typ. Hur känns det att ha den här bloggen Fabulosis? Det känns ganska roligt att vara med på Fabulosis. Ja. Och alla andra vill också gärna vara med. De kollar ju liksom. Ja, men vi spelar in. De kollar där. Varför heter er blogg Fabulosis? Och varför just det? Det betyder fantastiskt. För att vi tycker att... Eller först hade vi väldigt svårt att... Bestämma namn. Men sen så hittade typ jag på ett namn. Och sen så sa alla andra också att det var bra, ett bra namn. Då valde vi att det skulle heta Fabulosis och när vi gjorde en sån här gubbe. Om ni har sett logon. Fina bilder har hela klassen målat eller bara några? Hela klassen. Nej, inte alla. Jo, hela klassen. Nej, inte alla. Okej. Okay. Du har inte gjort det. Jo. Har du inte gjort det? Jo. Men jag vet inte. Okej, du vet inte. Vem får vara med? Hon, jag, alla, Johan. Egentligen får alla vara med. Alla får vara med. Alla skolor och alla barn kan vara med, men... Jag vill gärna att de ska vara med oss. Mm. Vi har liksom tagit kontakt med andra skolor. Från förskoleklass till... Nej, ett år till tre år då. Nej, förskoleklass också. Va? Går det? Ja. Förskoleklass upp till nian. Är inte de för små? Vilken är er bästa råd till elever som vill börja blogga? Först hitta en kategori som ni ska skriva på bloggen. Och sen typ att vara uppdaterad ofta. Annars kan man tappa följare typ. Och om... Alltså det ska inte vara så här långt tråkigt. Nej. Nej, stort tack för intervjun. Tack så mycket.